så vi hör panelen fnissa lite grann här bakom också. Det är för att Erik Hurstadius är en del. Om två sekunder. Ja, det är det. Ja, nu till exempel så går vi dit. Och då välkomnar ni er. Kloster, ni satt alltså och fnittra där så det inte hördes i rutan. Oops. Nu är det skärpning. Nu är det bra, vi börjar med bra stämning. Och det beror på att du är här, Erik. Ja, men vi den här ni som man blir glad. Sen har vi sneglat på ämnena för dagen och de är inte så jävla roliga. Nej, men det, vi kan ju inte styra över verkligheten. Och det är den vi vill dissekera så här dags på morgonen. Ja. Ja, vad ska vi börja med för henne? Ska vi börja med Afghanistan faktiskt och det försämrade säkerhetsläget där. Vi utvisar fortfarande människor till Afghanistan. Jan Björklund, Liberalernas partiledare, tycker att vi inte ska göra det. Är det Tyskland rätt? Har stoppat sina utvisningar också, kan vi säga. Jag tycker att det finns all anledning att titta på Afghanistan och hur säkert och osäkert det är. För att det är uppenbart att det här är ett läge som man hela tiden behöver följa och där en bedömning från flera månader tillbaka inte behöver vara aktuell idag. Men Jan Björklund riktade det här till regeringen bland annat. Vilket är väldigt underligt för att det här är ju någonting som myndigheter fattar beslut om. De gör bedömningar, är det här ett säkert land eller är inte det här ett säkert land? Och det är ingenting vi vill att politiker ska göra utifrån vad de har för humör för dagen. Är det röstfiske det här? Ja, lite grann verkar det vara så. Det finns en stark opinion i den här frågan som är väldigt, väldigt svår. Jag kan förstå vad Jan Björklund är ute efter, men precis som du säger, vi har självständiga myndigheter och vi får respektera det. Men det är en svår fråga. För Sverige har ju haft väldigt generösa regler vad gäller ensamkommande och det har lockat många hit. Och så var det plötsligt inte bara några hundra utan 30 000 2015. Och plötsligt stod man där med svåra kostnader. Migrationsverket har inte kapacitet. Plötsligt tar det 1,5 år innan man får veta om man får stanna eller inte. Och under den tiden så har duktiga, ambitiösa människor lärt sig svenska, kommit in i samhället, fått kompisar. Eller så har man kanske i värsta fall hamnat i kriminalitet. Alltså vi har försatt de här ungdomarna i en väldigt konstig sits. Och det känns som att det finns en grymhet i den godhet vi har visat som verkligen skaver i det här fallet. Och lösningen, jag är väldigt kluven i den här frågan. För det är ett stort antal personer som det handlar om. Och ska man ge dem amnesti eller inte? Jag vet faktiskt inte. Svår fråga. Det är en jättesvår fråga. Den här legalistiska attityden som ni båda är inne på, framförallt Amanda. Att det här är myndigheter som ska bestämma och politiker ska inte lägga sig i. Jag håller inte med om det, utan vi måste kunna diskutera politiskt, värderingsmässigt, ekonomiskt. Vad har vi råd med? Vad vill vi? Det är jättebra att Jan Björklund har tagit upp den här debatten. Och jag har själv inte landat i vad jag tycker att man ska stoppa utvisningarna. Jag tycker att det är en väldigt svår fråga. Men det visar, som Caroline var inne på, vi hade en extremt öppen politik fram till 2015. Och som drog till sig folk från hela världen. Alltså vi gick från 1 000 ensamkommande unga människor per år till 35 000. Den här öppna politiken handlar om en idé om att i Sverige får man utbildning och jobb. Det är lätt att få uppehållstillstånd. Man kan också komma hit och sen få familjen komma hit på anhörig kvot så att säga. Och den här politiken var ohållbar. Vi lockade hit folk, sen stängde vi dörren och nu börjar vi kasta ut folk. Och vi hade alltså det öppna hjärtats politik utan att kunna upprätthålla den. Så vi har inte bara stängt gränsen för många. Vi har också gjort oerhört grymt för de som kom hit. Läxan är, för inte politik så ogenomtänkt. Nej, precis. Mm. Men om man tittar på Afghanistanfallet, vad det här gäller, och Jan Björklund, så handlar inte det här om att han inte ska tala värderingar. Det handlar inte om att han inte ska tala om vad vi har råd med och inte. Det handlar om att om Afghanistan är ett säkert land eller inte, är inte han personen att bedöma. Och absolut, han kan också föra opinion och säga så att jag tycker att vi ska fundera över, jag tycker att det är dags för Migrationsverket eventuellt att göra en ny bedömning. Läget i bedömningen i Tyskland som jag tror har ändrats tillbaka nu också för nästa vecka. Men de här bedömningarna sker nu så snabbt att jag anser att det här är någonting man behöver titta på. Men det är fortfarande inte han som ska fatta det beslutet. För att idag skulle det betyda... Och han kan inte skylla på regeringen. Och han kan definitivt inte skylla på regeringen. För idag skulle det betyda då att man stoppar utvisningar. Med en annan regering imorgon skulle det betyda att man kunde utvisa folk till länder som tar död på de här människorna. Men de här ungdomarna har ju redan väntat länge, så att säga. Och att ni sitter här och vet inte vad ni ska tycka. Nej, det är ju ett svårt läge. Vi har ju politik som handlar också om att man får söka och sen så får man
överklaga och man får nej och så vidare. Ska man ha så här långa processer? Det är också en fråga vi ska ta med oss i framtiden. Mm. Det kanske är bättre att få ett hårt nej än ett nja som pågår i flera år. Men de här ungdomarna som redan är här nu, som har 35 000 och vi vrider oss som maskar på kroken här. Det är skitsvårt. Men det är... Jag tycker inte man behöver vrida sig så mycket på den här kroken. Nej, du lägger på myndigheterna. Men jag... Nej, nej. Det här handlar inte om myndigheterna. Ett fall pratar vi om. Vi pratade från början om Afghanistan. Vi pratade om utvisningar dit. Och utvisningar ska man bedöma inte politiskt. Det ska vara en säkerhetsbedömning. Men rent frågan i det större perspektivet, vilket ni diskuterar, är ju någonting annat. Och där kan man ju säga att ett, det har handlat om frågan om åldersbedömning till exempel. Där har man nu slagit fast att man ska göra de här åldersbedömningarna, vilket är väldigt bra. Det betyder också att vi kan sluta diskutera och misstänkliggöra de här personerna och fokusera på dem som visar sig vara barn och ungdomar. Och så kan vi också lägga krut på dem. Och det finns en... Jag förstår att det finns, framförallt från de som var kritiska till invandringen tidigare, ett stort behov av att säga, kolla vad fel det blev med er politik. Men jag tror att vi måste sluta prata om det och börja prata om så här. Vi måste prata konkreta... mer om det, Amanda. Vi måste prata mer om vad vi kan lära oss av det här. Där det fanns en härlig anda i samhället att vi ska hjälpa utan att tänka på konsekvensen av det. Att vi inte tänkte på att vi tar in alla dessa människor. Finns det platser på BUP? Finns det lärare? Finns det tolkar? Finns det personal på sjukvården? Finns det resurser i samhället? Det är skattebetalarna som får stå för notan. 2015 kostade hanteringen av de ensamkommande 28 miljarder kronor. Dessa pengar tas från svenska skattebetalare som själva har... Men, Caroline, som strävar, kämpar, jobbar och har egna livsdrömmar. Vi måste prata om det här kan vi prata om för att vi ska ha en migrationspolitik framöver. Ja, men precis, frågan här är, vi lära oss vänta det här. Lite, frågan här är hur hjälper vi ensamkommande som är här nu? Och att alltid ta upp den här diskussionen kommer inte lösa det perspektivet. Det kommer inte lösa frågan, hur kommer de här tonåringarna komma in i samhället idag? Ja. Nej, det kommer det inte göra, men vi men måste det är alltid där vi hamnar och därför dra lärdomar av ni får några veckor på er att fundera vidare. Vi återkommer den frågan helt enkelt och se vad våra politiker säger. Jag ska prata om polisens rapport om de så kallade utsatta områden som är fler. Vi såg också en rikspolischef som var ganska vädjande i tonen. Han behöver hjälp. Vad har ni för känslor gentemot det här? Jag tycker han behöver hjälp till den dörren som det står avgång på. För att Dan Eliasson har ett alldeles för lågt förtroende, rikspolischefen, hos både svenska folket och hos svenska poliser för att, det är inte rimligt att han sitter kvar och administrerar och rattar en poliskår som skändligen misslyckas tid efter annat. När man fångade terroristen på Drottninggatan så blev det ju några månaders stopp på avgångskrav. För då tyckte man att polisen hade gjort ett bra jobb. Man kan tycka vad man vill om det. Det var inte så svårt att fånga honom. Men svensk polis behöver en nystart utifrån att man utreder brott alldeles för långsamt. Dessutom har man nu implementerat en politik där man utreder brott som är väldigt lätta att utreda för att få statistiken lite bättre. Medan brott som är viktiga och svåra, de lägger man lite åt sidan med våldtäkt och rån och sådana saker. För de är svåra, men man vill få upp statistiken. Och det här tricket som Dan Eliasson kör, det håller inte längre. Så att regeringen måste leta snabbt efter en bättre rikspolischef. Jag vänder mig mest mot hans retorik. För nu har vi satt en sosse som rikspolischef och det märks. Alltså hans förklaring av att vi nu har fått fler utanförskapsområden är att det är socialt utanförskap. Alltså det beror på socioekonomiska förklaringar. Och lösningen är då mer resurser och mer pengar. Och här handlar det snarare om att istället för att hela tiden gå in och säga det är vårt fel, vi har inte gjort tillräckligt mycket, vi måste ransaka oss själva, så ska vi ställa högre krav. Får man inte ärligen säga att socialregeringen också har till exempel i veckan presenterat åtgärder, lagar som man ska skärpa gentemot ungdomsbrottslingar, fotboja till exempel? Definitivt. Räcker det? Ja. Nej, det räcker inte överhuvudtaget. Och jag delar också uppfattningen om att hade det varit en rikspolischef som hade kunnat visa på att han har levererat, då hade man också kunnat tänka, absolut, nu har han gjort allt han kan inom hans verksamhet. Att han då ber om hjälp av andra är logiskt. För att det är inte bara polisen som kommer förändra ett samhälle. Men så är det inte. Precis som du är inne på så har vi sett hur polisen har till exempel prioriterat att sätta dit bältesbrott och fortkörningar. För att på så sätt har man nu också för första gången förbättrat utredningsstatistiken. Ja, det är Eriks tes. Jag tänkte på en sak. Det är en granskning som har kommit så att det är inte bara en tes. Nej, men han tog upp det. Ja, ja. Anders Ygeman var här igår, vår inrikesminister. Jag tänkte på en sak. Han sa att vi har ju inte haft de här polisrapporterna mer än 3 år. Det har man.
Nej, men man har ju haft en verklighet längre än 3 år. Han sa ju själv att det var från 80-talet. Jag har haft de här problemen sedan 80-90-talet, ja, sa Eliasson i Studio 1. Så att det är ju, han är ju medveten om det. Ja, men jag blev lite... oj, hoppsan. Hänvisade till rapporten när det finns en verklighet. Jag träffade poliser i början av 90-talet som berättade om det finns saker i vissa förorter som är... Alltså, det här bevakas inte av journalister. Politiker tittar inte på det. Och det är en ohållbar utveckling. Ja, och... man har sopat problemet under mattan länge nog. Och jag tror inte Dan Eliasson är rätt person att liksom lyfta mattan och ta fram dammsugan. Men jag tror att det mycket handlar om den här attitydförändringen mot de här områdena och mot de kriminella. Där vi alltid tar på oss offerkåpan och säger det är samhällets fel, vi har inte gett dem tillräckligt mycket pengar. Men där man måste säga att... att du inte går till skolan, det beror inte på att du är fattig. Utan det är gratis i Sverige. Du har en hel verktygslåda du att bygga ditt liv du har lite moralisera. Alltså, man kan moralisera över problem i förort, men framför allt måste jag säga att... Jag känner tillit till de här personerna, att de har talang och styrka. De flesta människor som bor i invandrarförorter är ju hela människor. Och det är de precis som måste ha hjälp av polisen och så. Va? Men det räcker, jag tror att när du säger så här att och Anna Kinberg Batra sa i tal nyligen, ni ska sluta göra det och det. Ja, men moraliserande tal håller nog inte, utan vi ska titta på... Amanda, du får slutrepliker här sen vi tar Anna. Lyssnade man på Järvaveckan vad politikerna sa, så var det enda de sa vad människor ska göra, vad som är upp till människor och vad som är deras plikt. Så att vi har absolut haft en diskussion. Självklart, ja. Och det är jättebra att diskutera det, men det gör vi också, så vi ska inte låtsas om någonting annat, tycker jag. Ja, vi går vidare och talar om friidrottsprofilen Patrik Sjöberg som ju valde att lägga ut namn och bild på en misstänkt men icke-dömd pedofil i sociala medier. Och det här väckte vissa diskussioner bland annat om rättssäkerhet och så vidare. Han gick i svaromål och sa att han tycker att det här var helt rätt. Moraliskt måste han skydda de här barnen som inte skyddas av rättssamhället för att han anser att den här förövaren har hållit sig undan preskriptionstid och så vidare. Ja. Och han har väldigt mycket stöd, ser man i sociala medier. Det är rätt få som väcker frågan. Det är klart, om man säger så här att här finns en kanske typ troligen eller kanske pedofil. Kasta dem till vargarna. Han ska sitta i fängelse på livstid. Det är väldigt lätt att väcka de känslorna, men det får vi inte göra. Om man inte är dömd så ska man betraktas som oskyldig. Mm. Det är dessutom, även om han vore dömd ska man inte hänga ut honom. För om du har en dömd pedofil och så säger man här är namn, här är bild. Så kommer han tillbaka till, eller hon, efter avtjänat straff. Då finns ju risken att det kommer några grannar eller någonting och kasta sten och så vidare. Men vi kan inte hänga ut folk hur som helst. Det är fullständigt oacceptabelt. Men det är klart att man blir arg över när rättvisa inte skipas. Men då ska man gå till gymmet och ska man boxa på en sån här boxningssäck. Man ska inte boxa på demokratin, vilket ju faktiskt det man gör. Att säga att ja, men i en demokrati så litar vi på rättsprocessen. Men nu sitter folk och skrattar, ha ha ha, så jag kan inte gå till gymmet. Där sitter en person som kanske kommer ge sig på mina barn. Eller ja, nej, men det är klart, man blir arg, men vi lever i en demokrati och vi får förlita oss till rättsprocessen. Är vi missnöjda med den så får vi göra så som man gör i en demokrati. Man klagar men det är lätt att förstå upprördhet och ilska, men det är också ganska lätt att förstå vilket samhälle vi skulle få om vi höll på att hänga ut. Precis, hela anarki eller liksom privatdiktatur. Nej, där vill ingen bo. Nej. Och framförallt så vill vi inte ha ett rättssystem som bygger på våra känslor. Nej. För att de kanske inte är de som har någonting med rättssäkerhet att göra. Utan som sagt, man förstår verkligen reflexen. Och jag tror vi alla har de reflexerna inom oss. I synnerhet när det gäller fall som ligger oss själva nära. Mm. Men rättssystemet... Och det kanske just därför vi har ett rättssystem också. Precis, för att vi är inte rätt person i det läget. Att hålla, för då skulle vi få bara mobbar som ger sig ut efter folk. Handuppräckning, hur många ska åka tåg till midsommarfirande idag? Inte särskilt många i övriga Sverige heller. Räknas pendeltåg. Till Rotebro. Till Rotebro. Nu blir det här ett hån mot alla som sitter hemma och tittar på det här för att de inte kommer iväg, Steffo. Oh, nej, men vi är kvar här, så att var med oss då. Då tycker vi att det blir roligt i alla fall. Ja, tack så hemskt mycket, bästa panelen. Vi önskar er en underbar midsommar. Ja, verkligen. Ta en jordgubbe innan det går.